Är vi tre i laget nu? Hej, jag tänkte att jag skulle hjälpa er lite grann. Ja, Som programledare ska man inte hjälpa, men jag byggde en sol. Ah, okej, okay, det var en sol. Vi har fått lite support här. Det är du som har byggt det här? Ja. Okej. Okay. Det är okej okay om ni tar bort solen. Okej. Okay. Jag kanske blir lite ledsen, men det blir kul att se hur ni gör med solen. Ja, verkligen. Vi får ta en rejäl funderare på det. Ja, nej, men verkligen.